elevating that game up. Stepping up to the competition. Only first place, and that's how I'm living. I'm winning till they digging up my grave. Eating all the things up on my plate. Game face when I step up in the place. Kan du släcka den här, tror du? Du kan inte stå och röka på en bensinmack. Jag har gasolflaskor bakom huset. Kan du släcka cigaretten? Ring ägare. Ring ägare. Varför ska du ringa 112? Håll käften! Håll käften, säger jag! Där får jag röka vad jag vill. Ja, håll käften och gå härifrån! Din jävla sickpalla. Lägg på helvetet! Lägg på helvetet, säger jag. Detsamma. Du skäller på mig för att du gör fel. Vad jag skulle göra? Håll käften! Whole place about to blow up. Superior to that competition. I'm in first place, and that's how I'm living. I'm winning till they digging up my grave. Eating all the things